Tjena allihopa! Välkommen tillbaka till en ny video här på min och Kebbes kanal. Det är ett nytt spel som har kommit som heter Redfall, som har kommit till Xbox Game Pass. Och det ska typ vara någon blandning mellan Left 4 Dead och typ Far Cry. Det är co-op upp till 4 spelare och vi har inte ens testat det än, så ni får vara med nu. Kolla in det här spelet och kolla vad det går för. Innan vi drar igång, vad ska de göra, Kebbe? Ja, yeah, tycker ni detta verkar fett så tumme upp så vet vi att ni gillar det. Och då kommer vi antagligen släppa mer videos på detta. Men det beror på om ni gillar att kolla på det. Så precis, att det är viktigt så att tumme upp om ni tycker det är nice. Tumme upp och dra en kommentar vad ni tycker. Vi vet inte hur det funkar. Det är typ open world cable eller någonting. Om man levlar och man dödar zombies. Och jag fattar inte riktigt. För jag trodde att det var som Left 4 Dead först. Men tydligen så är det någon blandning mellan det och något open world-aktigt spel typ. Det här kom igår, Kebbe, så det är splirrans nytt. Det enda jag vet är att vi har ju valt varsin gubbe där vi har olika attacker. Attacker, ja precis. Okej. Okay. Jacob, det är du. Klickar du escape så ser du att du har så vampire, god remnant, blood remnant. Man har skills. Kartan ser asstor ut. Vi har missions, okej? Okay? Nej, det är du. Okej, så vi ska rymma från denna färjan, Kebbe. Use ferry deck key, open barricade. Och jävla, det här ser ju inte normalt ut. Det har typ fryst fast, Kebbe. Kom ner till mig. Fan, vad nära man är sin gubbe. Lockpick, alltså tror du man kan hitta en sån färgenyckel? För man kunde ju göra något uppe. Men med nycklar, Kebbe. Du borde heala med Q. Ja, no vänta, medical. Ska jag bara se om jag hittar någon färgenyckel här. Jag hittar ingen färgenyckel här. Okej, vi ska pusha. Vi kommer få helt sjuka vapen sen, tror jag. Har du läst breven? Nej. Det har inte du heller. Kom nu, dra ut. Kan inte dra ut. Jo, längst ner. Jag var där när man kommit ut. Längst ner. What the hell är detta? Ja, jag säger det. Det har fryst. Fan vad coolt. Och akta för zombies nu. Wow. Fet kvalitet då. Spelar du Epic eller? Ja. Hej, där är folk. Hej. Ställ till vad enemies med desired. Crouch to minimize noise. Also listen for gunfire. Okej, okay. Kebbe, vad gör du? Skjuter du då, Kebbe? Vad gör du? Vad fan, det är jag som ska pusha så här ju. Oh, vad nice det var. Ett nytt vapen. Gud, du är runt och försöker smyga på dem, eller? Ej, varför kunde du inte luta snubbens vapen? Ej, vad nice det var när man sköt någon, Kebbe. Use lockpick, okej? Okay? Hur får man sina superattacker? Det kommer man väl låsa upp när man levlar, tror jag. Okej, okay, jag kommer, Kebbe. Detta spelet var nice. Hoppas ni vill se mer av det här, YouTube. Ni får kommentera. Det här kan vara seriespel, alltså. Tror du någon kommer vilja titta på det, Kebbe? Nej, det tror jag inte. Så jävla tragiskt. Så tragiskt. Vänta på mig då. Hallå, vad gör du, brors? Alltså, jag one-tappar dem. Vad är du då? Jag har trillat ner och det är massa röd gas här. Var sprang du? Jag bara sprang fram. Okej, jag kommer. Du har väl säkert satt game mode på easy peasy? Nej, det är näst minsta. Medium, oh my god, när jag kör singleplay-spel sätter jag alltid på max eller näst max. Ja, men jag kanske kan höja det. Nej, det kanske kan, det kanske du jag gillar kan. Ju typ så här att man bara ska springa igenom och one-shot alla. Vadå, man vill göra? Man vill ju ha lite... Ej, den här killen stod upp nyss, det var helt sjukt. Såg ni det, YouTube, eller? Han stod och tittade på mig, sen försvann han. Jag kommer nu. Kan du vänta på mig? Nu är det du som är rushig. Alla är redan döda. Ja, men kan du vänta? Du dödar ju alla för jag är nära. Fan, det var ju en AK här, men sen bara försvann den. Ja, man måste nog hitta det på andra sätt, tror jag. Fan, vad Kebbe löper. Tryck T. Du dödat varenda jävel. Det är det ju. Okej, vänta. All right, Jutu, nu ska vi se. Man kan infiltrera med main stage eller roof eller pickelock. Ja, men vad fan vad du kör. Finns någon vapen vi kan loota eller? Ja, men vi kan ta dem typ. Här kan vi gå in. Oj. Jag håller nästan på att dö. Ja, inte bra. Hur kom du in?
Jag kröp under. Har du markat ut något? Ja, jag vet inte hur man tar bort. Det var nice när man one-tappar dem i nyllet, eller? Undrar hur man ser loot på smidigaste sätt, Kebbe. Det är någon här. Ja, jag håller på att prata med dem. I can't open this door until they're gone. Or dead. Dead would be better. They cut the power on it. We've got wounded in here. And they got a blood sucker in the basement. Okay, turn on the fire station power, Kebbe. Nej, en massa strömmingar, ja. Ja, men man borde sätta på strömmen utanför, eller? Men det är en massa poppa här. Är du i källaren, eller? Nej, på taket. Nej, det lär vara i källaren. Jag fick en shotgun. Va? Är det en vampyr? Hjälp, Kevin. Han är sjuk! Hej! Han försvann. Nej. Han hade civil mycket HP. Alltså jag är ju uppe på taket nu. Vad fan du kan... Jobbigt att man crouchar på C. Åh, man stejkar han! Åh! Wow! Det där var sjukt. Jag stejkar han. Defeat the vampire. Hej, man har Raven nu! Nu kan man hitta nearby threats med Z, Kebbe. Men vad hittade du shotgun? I källaren. Jag fick en annan. Du fick din attack, jag fick en annan. Nu är det power. Var har du shotgunen? Mitt på golvet där nere. Men hur, ja. Kan man switcha dem? Ja, ett och två. Aha, all players required. Du måste komma upp. Jag har fått en mycket rolig attack än dig. Ja, min sätta är en fågel. Ja. Jag måste binda om. Du testar attacker. Testa din sätta då. Åh, jag fick en Grimtide level 2 shotgun. Jo. Men sätta är min attack. Det kommer en fågeljävel. Ja, men testa den. Ja, men jag... Man kan inte göra det nu står det. Nu ska vi snacka med handen där. Nu ska vi fixa lite medical grejer. Strength. I appreciate what you've done for us. We need to get the people here safe and secure. Ja. Ska vi? Jag håller på att snacka med någon. Nej, vi ska ner. Mission briefing room. Nej, här ska vi. Vi fick en steak nu så vi kan steaka folk. Underboss skulls, alltså. Wow. Browse the armory här. Köper du? Open backpack. Nu kan jag sälja, tror jag. Nej, hur fan sälja? Det jag inte fattar dock, Kevin, det är hur tar man bort equip på någon? Equipa någon annan. Ja, så man måste ha dem equipade då. Har du råd med någon? Nej. Alltså jag har nästan råd med den till vänster, den gröna. Revolver. Jag köpte en steak. Nu hur drar vi? Var köpte man det? Picked up mercenary outfit fick jag nu. Mercenary outfit, vad fan ändrar man? Här, head. Body. Här är... Man kan byta kläder och grejer. Backpack, okej. Det finns på kartan, det vi ska göra säkert. Jag exitade nu. Ja, jag kommer. Nu är det krig här ute. Jag kommer. Shit, vad händer? Helikopter crash site, Kebbe. Där är crash site. Jag kommer marka. Place ping. Ja, så. Alltså har man två shotguns? Ja, nu har man det. Vi måste hitta vapen. Testa din spel nu då. He's trying to scare me. It'll take more than that. Han åker och ser, man ser fiender. Vad tråkigt spel. Kolla min. Okej, ja, jag ser. Fan, var det där? Vad kastar du? Kastar typ en elpinne. Nice. Vilken gubbe tog du? Tog den andra killen. Jag kollade ju på allas attacker innan jag valde. Se vilken som verkar ha den roligast. Du var en sån riktigt tråkig gubbe. Stealth. Du är typ en sån här scout och skickar fåglar och sånt. Det är läget. Vänta, följer vi efter någon... Vi följer efter din marker, eller va? Ja, det är jag som har gjort, för vi ska till en crash site här framför oss.
Ja, det där för jävla äckel. Ser du han eller? Ja. Gå in i den röda, det är bra, du får heals. Kom igen, du får heals av det. Jag ska bara se om man kan komma in där, annars drar vi till den. Vad fan gjorde du? Ja. Det finns inte någon här. Här är folk döda. Här är någon! Jävla Jens. Ja, fick henne. Deathscream. Mot oil. Alltså, var ska vi någonstans? Vi ska till helikopterplattan på min mark. Jag ser din mark överallt. Det är någon som skjuter oss här. Fan, shotgunen suger ju. Fan, det är ju mer nice att dra dem i facet med en pistol. Ja. Yeah. Hallå? Ja, yep, kolla om du hittar någon nyckel typ. Nice svar, ja. Jag fick en flare gun. Jag gick ner i en källa här nu. Va? Var fan hittar du alla ställen? Åh, han är någon zombie. Hash rewire kit. Det är vampyr här. Ja, men jag vet inte var du är, Kebbe. Här är massa vampyr. Vad är du? Hur fan kom du ner? Jag vet inte, på sajten någonstans. Blir han healad eller? Nu fick han AR. Oh my god. Det är fett coolt här nere. Jag fattar inte hur du kom ner. Ja, nu hittar jag. Ping system. Åh, jag har en AR med värsta siktet nu. Vi är klara här nu. Vi ska till nästa. Men för helvete. Ja, men det var inte jag som fixade det. Men alltså, är du nere vid mig? Vid den här grottan, eller? Nej, grott nu. Fan, feta vapen. Vi ska till supply crate nu, va? Fan, vad du springer utan mig. Kan vi springa tillsammans? Vad är du då? Jag kommer bakom dig nu. Här kan du fylla ammo. Ja, du säger det. Här är fullt med folk. Jag kommer. Alltså, kan du köpa värsta YOLO? Stay. Har du dödat alla eller? Nej, här är en massa. Jag kommer... Alltså, vapnet suger ju. Oh. Vad skulle vi göra nu? Det är någon där på andra sidan huset. Han död. Då fick du AR-en. Jag lootar den. Då har vi nästa mission nu. Search helicopter site for survivors. Nu ska vi till nästa här. Jag har pingar. Ej, den här AR-en var fet. Värsta påla på grejer. Nej. En vampyr! Ha det gött. Vänta, vi kan starta power här tror jag och komma in och se om det finns loot. Looks like some... Eller nej, kanske inte här förresten. Nej, bara skriva. Nu ska vi se. Här är folk, här en till vampyr. Den här aran var skit. Den tar bara 10 damage dock. Du sa precis den var fet. Ja, men den är fet men den tar lite damage. Här kommer hon. Kör ner. Hej då. Det är så fett när man stekar dem. Man måste steka vampyrerna och slå dem inte. Nej, jag vet. Alltså, ska vi inte till crash-sajten? Jo, men jag går upp på berget här. Så man kommer runt.
För här sajten lär vara uppe kan vi. Här är vampyrer. Nice, här är det. Oj. Och jag fick en sniper. Fick du en sniper, Kebbe? Nej, pistol. Nice. Fan, vad feta vapen. Vi ska bara klara det där då, så ser vi. Vi ska skjuta dem med sniperna. Det är ju rätt i alla fall. Här är AR. Jag fick en guld, en grön nu. Jag fick en tjocka. Varför inte jag AR? Men jag kan nog droppa min gamla, tror jag. Kom. Man kan inte droppa ens. Det kanske bara vi är olika gubbar, så din kanske är AR, min kanske inte. Nu tror jag. Hittar du det? Ja, jag tror det inte. T. Fick T. Ja, man kan T. Nice. Så, ja. Yeah. Now we complete the mission, restock ammo och grejer. Vi ska se om man kan springa här och sälja sina vapen då vid armory. Ey, det har kommit nya nu, blåa vapen och grejer. Jag har 3-8. Mid portable UV beam. Steak launcher. All right, allihopa, vill ni se mer av det här Redfall när vi klarar ut det, så får ni gilla videon och kommentera. Det verkar fett med alla coola vapen och sånt, så att kommentera om ni vill se mer, så löser vi det. Japp, yep, jag håller med. Vi ses nästa video, allihopa. Bye, ses. Bye. Hejdå.